Okej. Jag släppte en singel för ett år sedan ganska precis. Det skulle ha kommit till i höstas, men av olika anledningar så har den stått stilla. Den kanske kommer till hösten, vi får se. Den här finns i alla fall, på någonstans i cyberrymmen. Det är inte hon rymmer med mitt hjärta och den tänkte vi spela för er nu. Spärrar och vägar upp i stan, hon rymmer med mitt hjärta. Hjälp mig, show me.